God morgon från Paretodesken måndagen den 12 september. Jag befinner mig i Oslo för vi har den här veckan vår årliga energikonferens. I Sverige igår blev det en riktig valrysare. Vi vaknade upp idag till att det högra blocket leder för tillfället. Men det är fortfarande några röster som ska räknas så vi får vänta några dagar innan vi får slutgiltigt valresultat. Det blev en positiv vecka på Wall Street förra veckan. Börserna avslutade starkt i fredags. Dow stängde på plus 1,2% och S&P 500 stängde på plus 1,5%. Börserna bröt alltså den här 3 veckors nedgången vi har sett och marknaden fortsätter hålla koll på inflation, räntehöjningar och Fed-mötet som närmar sig. Imorgon får vi en viktig pusselbit i inflationspusslet. Vi får augusti Consumer Price Index som vi ska prata mer om med Longviews Harry Colvin. Good morning, Harry. What do you think about tomorrow's inflation number? Yeah, I mean, this is no doubt the most important data point coming out this week. All eyes on inflation and, it has the potential to really move markets a lot. So, who knows what the number's going to be? I mean, our view is that inflation has peaked and that it's going to be working its way lower over the course of coming months. So there are lots of things, lots of reasons for that. Money supply growth has slowed significantly. Companies, if you look at various surveys, are telling us that they're cutting prices now. The labour market is starting to soften up. So there are lots of, and commodity prices are down. So there are lots of reasons for weaker inflation numbers. Whether we get that tomorrow or not remains to be seen. It is, of course, only one number and one data point doesn't make a trend. But the trend, as I say, should be down over the course of coming months. And the markets and investors also seems quite positive. We saw positive market reactions last week. Don't you think this open up for room for disappointment? Yeah, there's lots of room for disappointment, and I think as what's interesting about what you say that we had this rally in equities, you're absolutely right. We had the bounce, but actually, if you look at financial conditions last week, they tightened up. Whether you look at, for example, real bond yields, they backed up pretty sharply, or whether you look at the expectations about Fed tightening, they were brought forward. So rates were going up, financial conditions were tightening despite this rally in equity. So the rally in the market wasn't really confirmed by all of that, which I think is troubling, and it gives way, of course, to your point about this potential for disappointment and potential for a weaker market over the course of the next few days or the next week or two. And lastly, Harry, we have Energikonferens here in Oslo this week. What's your take and comment on the energy prices? Yeah, I mean, there's, for Europe in particular, it's causing a lot of pain. Europe's in the midst of a major energy shock, particularly through gas prices. And I think the ECB is tightening into a recession just like it did in 2011. So energy shock is clearly the key theme. I mean, with respect to energy prices, look, I mean, the gas price, I think the risk is that it goes up as we go into colder months in the Northern Hemisphere. But for the oil price, it strikes me as a different story, which is one of a loosening market, a market that is moving into supply surpluses. And there are lots of reasons for that. But, I think the oil price is now breaking down to reflect all of that. Not just reasonably strong supply, but also weaker demand. Thank you very much, Harry. Ja, vi har som sagt vår årliga energikonferens här i Oslo. Det är det 29:e året i rad som vi anordnar den här konferensen som är den största i sitt slag i Europa. 165 bolag presenterar på konferensen som är 2 dagar och det kommer bolag som representerar allt ifrån olja och gas, shipping och rigg till förnyelsebar energi såsom havsbaserad vind, landbaserad vind, vattenkraft, batteri, energilagring, carbon capture, vätgas, biogas, waste to energy. Ja, det finns mycket intressant att lyssna på de här 2 dagarna. Det kommer även vara tal från Tysklands ekonomiminister och vice förbundskansler Robert Habeck. Så mycket intressant den här veckan alltså, och jag kommer vara på plats och lyssna
och prata med investerare, jag kommer prata med bolag och göra en hel del content. Så håll utkik på våra sociala kanaler och YouTube-kanal efter rapportering ifrån Energikonferensen. Vi kommer bland annat ha 2 livestreams. Den första är på onsdag 16:30 och sen har vi en på torsdag 13:45 här på YouTube, Twitter och LinkedIn. Jag kan länka till de streamsen här nedan så kan ni ställa en påminnelse och få ett alarm när det är dags att kika in. Jag kommer även sända god morgon från Paretodesken direkt från konferensen. Så har ni frågor om energipriser eller energibolag, kanske cleantech-investeringar, så ställ dem till mig så ska jag försöka svara på dem med hjälp av experter som finns samlade de här dagarna. Ni kan mejla till matilda.karlsson@paretodesken.com och märka mejlet med Energikonferensen så ska jag försöka svara på era frågor. Med det sagt så önskar jag er en trevlig måndag och en trevlig vecka.